Här har jag återigen en serie ekvationer och jag ska lösa då det här ekvationssystemet. Jag tittar var någonstans den enklaste angreppspunkten är. Och den enklaste angreppspunkten tycker jag verkar vara att bryta ut vad x är ur ekvationen 1. Så jag skriver alltså då x minus y är lika med 2 adderar y på båda sidor så får du att x är lika med 2 plus y. Sådär. Och så sen så byter jag ut här då x med 2 plus y här i den här ekvationen 3. Då får du ekvationen y, är lika, förlåt, y plus z. Plus z är lika med 7 där. Och så sen istället för x så skriver jag 2 plus y. Så jag har då 2 plus y plus y plus z är lika med 14. Jag skriver om det här ekvationssystemet då. Y plus y, det kan jag skriva som 2y. Så jag har då y plus z är lika med 7. Och Jag har då två stycken Y plus Z. Jag har slagit ihop de två och så har jag slagit, tagit Z och flyttat ner. Sen så drar jag bort två från båda sidor. Då kommer ju den där att försvinna. Så att jag får lika med 12. Nu gjorde jag två saker samtidigt. Och då får jag det där. Och sedan så tar jag den här ekvationen och löser ut vad vad ett y är. Så har jag då här att y plus z är lika med 7. Så då har jag att y är lika med 7 minus z sådär. Och så istället för y så sätter jag in 7 minus z. I den ekvationen så får jag 2 parentes 7 minus z adderat med z är lika med 12. Sådär. 2 gånger 7 det är 14 minus 2 stycken z adderat med z är lika med 12. Och då får jag här då 14 minus z. 2z adderat med z är ju minus z är lika med 12. Och så sen så tar du och adderar Z på båda sidor så får du att 14 är lika med 12 adderat med Z. Subtraherar 12 så får du att 2 är lika med Z. Sådär, då vet jag vad Z är. Och då så vill jag veta vad Y är. Så Y är lika med 7, eh, 7 minus Z. Minus Z. Och z var 2. Så y är lika med 5. Vi kan skriva svar här. Eh, x lika med y. Lika med z. Lika med. så där. Och så skriver vi z är 2. y är 5. Och x då. Då tittar vi x är 2 plus y. Så x är lika med 2. Plus y som är 5. Så x är lika med 7. Så där. Där har jag mitt svar: att x är lika med 7. y är lika med 5. och z är lika med 2.